Nej, men jag är inte så nervös den här gången. För att jag är ovanligt nöjd med den här skivan faktiskt. Jag är jättenöjd med den här låten. Jag kommer bli superglad om någon tycker om den. Men det känns mindre viktigt eftersom jag tycker om den så mycket själv. Om man säger så. Ja, vad bra att du säger det. Varje gång.